Kristina Westerlund, välkommen hit, och Gunilla Pålsson. Ni är från Nattpatrullen i Göteborg, för ni jobbar nattetid då. Mm. Vad tänker ni först när ni hör det här? Att... Ja, vi känner igen det. Ni känner igen den här situationen? Vi har sett det. Att en människa kan gå ner så snabbt i vikt att man inte... Ja, i alla fall förklaringen till det, för vi har ju sett då när vi kommer och ska se till om någon har gått och lagt sig som är dement. Så sitter den här personen i ett mörkt rum med smörgåsar framför sig som hon inte ens har förstått att man måste äta. För att hon är förvirrad eller dement? För att ingen sitter med. Ingen sitter med när hon ska äta. Varför gör inte ni det då, eller som jobbar inom hemtjänsten? Då ska vi ju lägga 10 andra. Så att då hjälper vi ju till att lägga den här personen som sitter och sover i... Lägga betyder att man ska sitta när de kommer i säng. Ja. Mm. Och sen har vi då försökt påkalla det här att hon kanske inte ens ska bo hemma. Vi kan väl få gå dit och titta till henne en gång till. Mm. För vi vet ju inte ens vad som hände sen när vi när går därifrån. Så då fick hon en extra tillsyn till exempel. Och så småningom fick hon flytta till henne. Gunilla, vad tänker ni då när man hör en sån här berättelse och ni har sett samma sak? Vad är det som krävs? För ni får ju en del av det här skället på er. Varför gör ni ingenting? Mm. Varför vanvårdnar ni de gamla? Så hårt uttryckte sig Gunilla Persson. Vad tänker ni? Är ni underbemannade? Mm. Ja, det är för lite personal. Det är det. Är det. Och de är särskilt på dagtid. För nu har vi turen att ha en så bra chef då, som har sett till att vi får än så länge tillräckligt med personal. Men det kanske ökar också, då får vi se hur det blir. Men... Hur känns det då? Ni skulle vilja sitta ner och vänta till den här gamla kvinnan till exempel har ätit upp sin smörgås eller sin mat. Hur känns det när ni inte kan göra det? Väldigt frustrerande. Och det är väldigt, väldigt tråkigt att göra ett dåligt jobb. Det är ingen som tycker om att göra det. Nej. Mm. Man blir ju ledsen. Ni gick ut i en debattartikel och det var inte helt populärt för ni var kritiska. Då var det någon chef som inte tyckte att, att ni var illojala som gjorde det. Mot verksamheten, genom att tala om hur det är. Ja. Men vi tycker att det är att vara lojal mot verksamheten, att berätta hur det är. Mm. Det är bara då det kan förändra någonting. Vi har pratat här och hela utgångspunkten från början var att jag såg min egen mamma och vi bestämde oss för det här temat. För det var då jag fick upp ögonen för hur det fungerar. Och vad vi har sett då här och som jag såg personligen, det är att ofta så är de i för dåligt skick, många äldre, när de äntligen får det här beslutet att komma in på äldreboenden. Som många av dem är väldigt bra, men de kommer in och är så svaga så att... Många dör väldigt snabbt. Mm. Och då är det ju så också på ålderdomshemmen då, så har man ju inte bemanning för det heller. Att alla är så sjuka. Nej. Så där är det ju också för lite personal. De har byggt upp sin verksamhet för att ta hand om friskare personer än det de får. Ja. Precis när vi satt oss här så sa ni att nu så söker man i Göteborg undersköterskor som ni är som personal. Och man får ingen som vill söka jobben. Nej. Så har jag hört det berättas då, det är ju hörsägen då, men det är inga som söker. Och då var för kravet från början var att man skulle vara utbildad undersköterska. Mm. Men nu har de fått ta bort det. Mm. Och nu vill vi bara ha folk. Mm. Och som vi som på natten, vi har också svårt för att få folk. Fast det var ett jätteroligt jobb egentligen. Så det är inga som vill jobba. Och då undrar man ju... Varför vill ingen jobba? Ja, vi har många frågor som jag ska ställa till äldreministern som kommer sen, Åsa Regnér. Men bara för att förstå ännu mer, de personer som ni ser, de verkar väldigt sjuka. De borde komma in snabbare, låter det som på er. Ja. Ni är också undersköterskor. Mm. Vi åker ju till de som är sämst, om man säger. De kommer i första hand. För annars behöver man tillsyn på natten, det säger ju en hel del. Ja. Då är man ju dålig. För man tänker att hemtjänsten var ju det som skulle ta över när man la ner de klassiska ålderdomshemmen. Mm. För att många människor skulle kunna bo längre hemma. Hur har det blivit, tycker ni? Det haltar. Det haltar? Mm. Ja, och det är ju så många som är ensamma. Mm. Alldeles för många dementa som bor själva med ett dörrlarm. Det går ett larm, om de går utanför dörren, då får vi larmet. Vi ska åka någonstans, hämta en nyckel, vi ska åka dit. Den personen hinner ju ganska långt. Blir ganska dålig när man ligger... Ja, de hinner ju ut på stan. Mm. Ja, du menar de kanske De går ut genom dörren. Mm. Ja. Då går larmet. Ja. Det händer titt som titt. Väldigt många dementa. Alldeles många dementa som bor ensamma hemma. Som borde tagits in på hem för dementa. Mm. Vad beror det på då? Att det de bor sägs kvar? Att det är billigare att de här människorna bor hemma
Men jag tror inte att det är billigare om de ska få det de faktiskt har rätt till. Mm. Då blir det inte billigare. Om ni fick bestämma då, vad skulle ni vilja? Hur skulle det se ut då? Mm, man tänker ju när man själv blir gammal och kanske dement. Då hade jag ju velat bo någonstans där det finns personal dygnet runt. Mm. Så att inte jag kan gå ut och ramla på gatan eller... Mm. Och plus den här ensamheten. Jag vill inte sitta och gråta när personal kommer. Jag vill inte det. Gråter människor när ni kommer hem till dem? Nej, de gråter när vi går. Ja, de gråter. Men de gråter. Alltså det är hemskt, det är det. Hur mycket tid kan ni lägga på hos varje gammal person? Är det sådär tidsschema? Man får lägga så många minuter eller vad är det? Ja, det är ju så. Fast är det någon som gråter, då kan vi ringa till en kollega i en annan bil och säga att vi blir lite försenade här. Men hur mycket tid kan man ägna åt någon? Ni kommer hem och ska se till att de kommer i säng. En kvart. Ja. Och då har de inte träffat någon på hela dagen kanske? Ja, de har väl haft hemtjänst säkert på dagen. Okay. Mm. Men de vill ofta att ni ska stanna kvar och prata. Mm. En kvinna som jag såg som har pratat, en gammal kvinna närmare 100 som fortfarande bor hemma och uttrycker det här med ensamheten. Hon säger att hemtjänsten kommer och säger att jag ska lägga mig klockan 7. Jag vill inte det, men det är jag tvungen att göra, för det kommer ingen efter det. Ja, men det stämmer ju inte. För vi kan ju komma vid 10-tiden. Okay. Vi lägger ju många från 10 och framåt. Mm. Okej, okay, så hon kan få vara uppe längre. Ja, absolut. Det kan man. Ja, det är bra. Jag hoppas att hon hör det. Vi kommer till är för trötta då egentligen. Och ibland får de ju vänta också för att... Om det är 15 stycken som ska lägga sig klockan 10, det går ju inte. Nej. Så kan man ju säga att det är biståndshandläggare då som ska göra bedömningen om en person är i behov av äldrevård. Mm. Vad tänker ni då? Jag undrar, jag tänker så här, om tant Kajsa 95 säger att nu vill jag flytta in på ett boende. Varför ska det utredas? Varför ska det ifrågasättas? Mm. Och jag vet att det är biståndsanläggare som har lyssnat den här veckan som känner sig orättvist anklagade för de tycker att de har direktiv som uppifrån som de försöker följa och så vidare och är långtidssjukskrivna. Mm. Så det verkar vara som att alla går på knäna i det här. Vilka kommer efter er? Ni är i 50-årsåldern. Mm. Vilka kommer ta över efter er? Ja, väldigt många i vår arbetsgrupp är över 50. Mm. Så vi undrar allihop. Vad som händer när vem ska ta... Vi kan väl höra lite grann bara om du är kvar, Gunilla Persson. Ja, jag lyssnar väldigt noggrant på vad ni säger och ni verkar väldigt reko. Men det finns tyvärr personer i vården som inte är reko och som inte är ärbara. Och det är den här fruktansvärda likgiltigheten som drabbar de gamla därför att man inte larmar att den här människan har gått ner väldigt mycket vikt. Hon äter inte. Hon har inte ätit på flera dagar. Sådana saker måste... Vi ska höra vad de svarar. Det måste larmas. Ja, vi ska höra. Vad säger ni om det? Om de larmar, där man ser att det här är en person som blir bara sämre och sämre. Som ut och vimsar runt och är dement och så vidare. Det är sånt ni möter. Vad gör ni då? Ja, förut har det gått via vår närmsta chef, men nu ska vi faktiskt äntligen få lov att kommunicera detta själva. Till hemtjänsten dag till exempel och hemtjänstens enhetschef och biståndsbedömare. Ja. Och det var inte så tidigare? Nej. Så då kunde man bara gå där och se hur de här personerna förföll eller vad hände? Mm. Alltså det dokumenterades ju på den här larmcentralen, vi gjorde det. De som skickade ut oss på larm, där är det ju dokumenterat allting. Ni kan ju inte svara för vad som hände med Gunilla Perssons mamma, men vad, likgiltighet, möter ni att är folk... Alltså inte personal möter ni. Nej. Inte där vi arbetar, då hade jag aldrig jobbat kvar. Då hade ni aldrig jobbat kvar själva. Ja, jag har varit kvar här i 15 år. Ursäkta, jag vill inte avbryta. Men jag skulle gärna vilja säga att det är olika i olika kommuner, tror jag. Jag tror Göteborg är en bra kommun. Varje gång jag är i Göteborg så är människorna så otroligt trevliga och omtänksamma. Jag tror att det varierar väldigt mycket i landet. Det finns kommuner som är sämre än andra. Mm. Jag kan bara säga vad som hände i min mammas kommun, Vingåker, där det var förfärligt. Alltså hade jag inte kommit hem och räddat livet på henne i det läget så hade hon ju gått dött. Mm. Hon blev felmedicinerad och det har jag anmält till polisen. Mm. Okej, det är klart att det är olika och det är olika individer också. Får jag bara fråga er som sitter här i studion nu. Vad är mest akut att göra som ni ser det?
inom ert område? Alltså det, jag tror att någon organisatoriskt snille måste se på det här liksom ovanifrån och göra om allting. För nu är det så många små kostnadsställen och budgetar och chefer som alla ser till sin budget som de måste hålla. För det är nummer ett. Alltså du menar att de gamla faller... inte nummer ett, utan hålla budgeten nummer ett. Budgeten är viktigare än vad en omsorgen. Och då blir det inte bra. Jag tror att man får släppa liksom kostnader, se till att det funkar, så kommer det kostnader gå ner. Helt övertygad om det. Mer på personalen tror jag också. Ja. Mm. Lyssnar man inte på er? Nej, ibland givetvis. Men är människor som jobbar rädda för att vara kritiska också, att man är rädd om sitt jobb? Det är ju så. Mm. Kommer ni få skäll nu när ni kommer hem? Kanske, vi får se. Men ni hade en bra chef, sa ni. Närmsta chef är bra. Ja, jättebra. Och hon sätter in extra folk när det behövs. Mm. Så hon håller ju inte budget. Så jag undrar hur länge hon får vara kvar. Bra att ni vågade komma och berätta, för det är ju jätteviktigt. Gunilla Persson som sitter där på andra sidan Atlanten i Los Angeles. Hur mår din mamma? Jag vet att hon var intagen på sjukhus. Hon hade fick hjärtproblem, skrev du på din blogg. Ja, tack Malou för att du frågar. Min mamma mår mycket bättre. Tack gode Gud för det. Vi har haft så många som har bett till Gud för henne. Och hon är bättre och kommer att komma igenom det här och klara sig. Tack gode Gud för det. Så det är härligt att veta. Men däremot så är jag mycket orolig för min moster Sonja Nyqvist som är på Granen i Norrköping. För att hon är på ett äldreboende men svälter där. Ja, och du har funderat på att ta över henne också. Ja, vi stoppar där så länge. Tack för att du var med oss, Gunilla Persson. Jag har också äldreministern här i studion så jag ska ställa en rad frågor till henne alldeles strax. Tack så mycket. Hälsa din mamma. Ja, tack ska du ha. Hej då.